God morgon, Elin. God morgon. Lätt väldigt vackert, vad fint. Tack så mycket. Ja, och dessutom en otroligt snygg klänning du har på dig. Ja, tack. Jag har en syster som är designer. Ni är rätt begåvade båda två, vet jag. Ja, tack. Ja. Nu, hur känns det att stå på scenen igen nu? Lite nervöst, men väldigt roligt. Mm. Framförallt när man får göra det med ett sånt band. Ja, det är inte varje dag. Det lät väldigt bra. Men du, för det har ju dröjt ett tag. Mm, 4 år. Ja. Och det är ju i artistvärlden idag, det är ganska lång tid. Ja. Och vad, du får berätta lite grann om varför du har dröjt så. Jag tappade lite lusten efter Melodifestivalen och kände att allt kändes negativt. Jag hade liksom inget flyt och bara behövde komma tillbaka till vad är det som är roligt. Och det här var 2010 ska vi säga. Exakt. Då. Så jag har behövt några år att inte göra så mycket utåt, inte stå på scenen så mycket utan bara jobba studio. Alltså musik har jag hållit på med hela tiden. Men mera hittat glädjen i att sjunga igen och göra det på olika sätt. Mm. Har du gjort det åt andra artister då? Eller har du... Nej, bara själv. Men med lite nya producenter och nya miljöer. Och sjunga lite visor och sådana saker som inte behöver vara så imagebaserat. Utan att jag har bara fått stått och levererat röst och text. Men var det kanske du kände då med Melodifestivalen då? Att det är ju liksom en stor, känns det som en stor tank som rullar vidare. Ja. Eller rullar och rullar och det skrivs och det skrivs och man ska leverera där och då och allt det där. Och man är i en stort paket liksom. Ja, men jag tycker det är väldigt roligt. Jag gillar scenshower och sådär. Så jag tyckte det är väldigt kul att få vara med om det. Men det var mycket då som det kändes som att ingen singel funkade och allt jag gjorde blev bara negativt. Mm. Så det var många saker som gjorde att jag måste bara börja sjunga igen och tycka det är roligt. Sjunga annan sorts musik. Vi hade ju Björn Schiff här tidigare och han berättade han har hållit på i branschen i 50 år. Ja, så jag ska inte klara det. Nej, men han fick ju en sån här kreativ kris här i höstas och vintras. Och, så att, det är väl inte så konstigt att det inträffar kanske? Nej. Men vad var det då som fick dig tillbaka? Var det något avgörande moment sådär som gjorde att du... Jag träffade en producent som jobbade väldigt annorlunda mot vad jag är van vid. Jag är van att man tar så 50 sångtagningar och klipper tills det är perfekt. Men han var så här, en tagning och så var det känsla i den och sen var det färdigt. Mm. Och det har jag aldrig varit med om. Nej. Att få bara sjunga. Det behöver inte vara perfekt hela tiden, utan bara det finns en känsla i det. Mm. Så jag är ju musiknörd och jag gillar ju det väldigt mycket. Det här, att jag tycker man kan fånga och ta på känslor mycket mer än det här sönderproducerade på något sätt. Att det bara låter så välpolerat hela tiden. Ja, det var det jag kände nu också när jag skulle börja spela in igen. För det, att det vi skulle släppa här nu, att det måste kännas lite mer på riktigt. Ja, men då måste man våga lite också kanske. Ja, det är läskigt, det blir lite mer naket. Men känner du då att du, alltså finns det då i det du gör nu då grejer som du, det där borde jag egentligen sjunga om, men jag låter det vara så. För det, alltså att man ändå liksom släpper igenom vissa grejer då. Ja, kanske lite mer. Ja. Om det brister på ett snyggt sätt så gör det inte så mycket. Nej. Men kommer du våga närma dig den här kolossen med Melodifestivalen igen då? Det ska man nog aldrig säga. Nej. Aldrig om. Just nu känns det inte som att jag är så sugen på det. Men det är ju en häftig grej om man når ut till väldigt mycket människor som är svårt att nå annars. Mm. Så är det ju. Men alltså, jag tänkte på det. Var det alltså då 2010? För jag tror du kom näst sist i en del tävling där. och det måste ju varit jobbigt såklart. Ja, då. Men, det. Men alltså, hur kan det också, kan man också lära sig någonting av det? Jag lärde mig nog ganska mycket att lyssna på så magkänsla. Mm. Att det kändes inte riktigt helt hundra under den där veckan. Och då borde jag förstått att det är inte riktigt hundra. Men man kan ju samtidigt inte dra sig ur heller. Du nej, absolut inte. Och jag är jätteglad att jag gjorde det. Och jag tror att man går in i olika faser. Och jag är 4 år äldre nu. Ja. Så det är klart att jag tyckte det var roligt då att göra den sortens show. Men idag skulle jag inte vilja göra det. Men jag är glad att jag har gjort det. Då var då och nu är nu, som man brukar säga. Kul att du är tillbaka. Och låten Skylight var en väldigt vacker låt. Och vad väntar närmast då? Flera sådana låtar. Ja. Så nu är det mycket studio. Och hitta bra låtar som ska ut. Good luck. Tack. Ja, kul att ha det här, Elin. Tack. Och tacka bandet också. Ja.